Högt ärade fröken Åkerblom. Jag ber om ursäkt att jag besvärar er. Men jag ser mig nödsakad att tillskriva er en angelägenhet av yttersta vikt för såväl er, högt ärade, som för undertecknad. Det gäller Henrik. Jag tänker be fröken Åkerblom att ta honom tillbaka. Han håller på... Jag vet inte vad jag ska säga. Han håller på att gå i bitar. Det låter så konstigt när man säger det så här rakt ut, men jag kan inte hitta på något bättre uttryck. Han sover inte. Läser till långt in på rätterna. Han har blivit så hemlig som man kan gråta. Det här säger jag inte för att väcka medlidande. Jag vet inte så mycket om ert förhållande. Han har inte sagt något. Jag har mest gissat. Jag försöker att inte vara arg och sårad. Ingen människa kan hjälpa sina känslor. Kan inte hjälpa att jag blir rasande till exempel. Eller att jag tycker om honom. Trots att han bär sig åt som en krake. Jag ska säga fröken Åkerblom något jag tänker på hela tiden. Vet fröken Åkerblom vad jag tror? Jag tror han är den ängsligaste människan som går i ett par skor. Nu vill han inte vara med mig längre, men tror någon att han vågar säga till mig att nu får det vara bra så här, Frida. Nu är det slut mellan oss. Jag har fäst mig vid någon annan. Därför känner jag att det måste bli jag som så att säga gör slag i saken. Jag måste säga till Henrik att jag inte vill vara med längre. För min egen skull. Jag ska säga fröken Åkerblom något jag tänker på hela tiden. Han har liksom inget riktigt liv, stackaren. Så ingenting blir någonting värt. Ta honom, fröken Åkerblom. Det är ju bara att bestämma sig. Henrik är den finaste och bästa människan jag vet. Den snällaste och den godaste. Jag vet ingen bättre. Jag vill bara att han ska få det bra. Han har aldrig någonsin haft det bra i sitt eländiga liv. Han behöver någon att tycka om. Så han kan slippa tycka så illa om sig själv. Och en sak till. Tala aldrig om för Henrik. Jag menar mitt brev. Han skulle bara krångla till det. Han ska alltid krångla till allting, stackaren.